I den femte delen i Horizon-serien får vi uppleva ett fiktivt Mexiko. Från sandiga stränder till den tropiska djungeln. Vi besöker vulkaner och får se en bit av Mexikos historia. Vi får återigen en gigantisk mängd bilar i olika utförande. Jeepar, lastbilar, veteranbilar, nya bilar och gamla bilar. Och bilar som bara finns i fantasi. Med så många bilar så kommer också en stor variation på vägar. Allt från breda motorvägar som aldrig tycks ta slut till slingrande grusvägar genom djungeln. Precis på samma sätt som vägarna och byarna förändras så ändras också dygnet och vädret. Det händer flera gånger att jag stannar upp och bara njuter av hur vackert spelet är. Välkommen till min recension av Forza Horizon 5 och jag heter Andreas Westman. Vi har vid det här laget ganska höga förväntningar, eller ska säga krav, på hur bilarna ser ut och känns i ett spel i AAA-kategorin och speciellt ett bilspel. Detaljerna i Horizon 5 saknas verkligen inte. I Forza Vista kan du öppna huven och kika in i bilen. Du kan också kliva in, sätta dig bakom ratten eller i passagerarsätet. Du kan tända och släcka lampor och så vidare. För en bilentusiast så är det här drömmen. Med över 580 bilar, vilket är cirka 100 fler än Forza Horizon 4. Playground Games och Microsoft Studios har här lyckats med konststycket att skapa en bilälskares sandbox, men också stoppat in en kampanj, expeditioner och korta äventyr och något som heter Stories. And I need a driver. Yeah, bien. Head for Las Barrancas, I'll explain on the way. Det sista är ganska trevligt, för här har man valt att berätta lite mer djupare bakgrund till bilarna och deras historia. Jag gillar att det är en spelupplevelse kopplat till det, så att det inte är en film och endast, utan faktiskt ett spelläge där man är en del av historien. Hur du väljer att spela är upp till dig, men en sak är säker. Du har många timmar framför dig och vill du låsa upp allt, ja, då kommer det ta tid. Positivt är här att du kan fortsätta spela vart som, och vägen du väljer är helt upp till dig i vilken ände du vill börja. Även om du spelar igenom spelet och låser upp allt så kan vi ju förvänta oss en hel del DLCs. Ett annat sätt att förlänga livslängden i Forza Horizon 5 är Event Lab, som är skapat för att community och kreatörer. Här kan alla bidra med egna race och alternativa spelsätt. Världen i Horizon 5 är mäktigare och större än tidigare. Faktiskt 1,5 gånger större och innehåller 11 olika biosfärer. Allt från jordbruksmarker till storstad och småbyar. Ja, det är så mycket och saker att upptäcka att själva racingen ibland hamnar helt vid sidan av. Något som också är värt att nämna är att man faktiskt jobbat med originalmusik från musiker med bakgrund i Mexiko och röstskådespelare och konstverk som faktiskt kommer ifrån Mexiko. Jag vill påstå att det här är ett av de just nu bästa bilspelen ute. Jag har spelat spelet på Xbox One, Xbox X och PC. Forza Horizon 5 finns just nu ute i några olika versioner. Det finns en standardversion som finns på Game Pass just nu gratis. Forza Horizon 5 Deluxe Edition som kostar 800 kronor och då får du med Car Pass. Sen har du Forza Horizon 5 Premium Edition som kostar 950 kronor och där ingår expansion 1, expansion 2, Car Pass, ett välkomstpaket och ett VIP-medlemskap. Jag ger Forza Horizon 5 grafik 10, ljud 8, spelbarhet 9, hållbarhet 9. Plus enormt stort spel, historieberättelserna, över 2000 olika väderscenarier emot Forza Horizon 4s 400 och otroligt vackra miljöer. Minus kräver en kraftig PC, gör sig bäst i 4K och alldeles för mycket tutor.